Yep. Snabb med den vänster, start till grön, till tvär, höger plus 60. Lång svag vänster minus, nyper 40. Snabb medium höger till tvär, vänster minus, nyper till snabb medium höger plus till full vänster över krön 30, snabb medium höger till svag vänster 50, medium vänster till medium höger minus till svag vänster över krön 40, öppen vinkel vänster över krön till lång svag höger minus 80. Krön 40, snabb medium höger över krön till tvär vänster plus. Till krön i medium höger 40. Svag vänster minus 40. Krön är lång, snabb medium höger minus. Typer steninner till snabb medium vänster över lyft 30. Snabb medium vänster plus, nyper över krön till full höger 50. Svag höger minus över krön 60. Full höger 80, snabb medium vänster i snabb medium höger vid grön sten inner till grön till svag höger sten inner till svag vänster 50, snabb medium höger till svag vänster minus 50, snabb medium höger sten inner 60, full höger till full vänster till svag höger över grön varning till medium vänster svagt till lång medium höger till snabb medium vänster minus nyper 150. Svag höger 60. Krön 180. Varning krön i medium höger minus nyper smalt. Till svag vänster 180. Krön 60. Tvär vänster plus 50. Full höger över krön i svag vänster till tvär höger 50. Lång svag vänster till krön, till krön, till svag höger 60. Svag höger över krön 100. Lång snabb medium vänster, nyper tvär vänster till tvär höger. Till svag vänster minus 60. Snabb medium vänster minus över krön sten inner till tvär höger, nyper till tvär vänster plus 30, medium höger 40, svag vänster till snabb medium höger minus 40, snabb medium vänster minus 50, tvär höger plus över grön, nyper till full vänster till full höger över grön till svag vänster till snabb medium höger plus, nu blir mål till full morgon.